Niklas Nordström var ju inte i finalen, så Per Berglund är som vinnaren idag. Evertsson tar starten. Då var Hellström inne i alternativet tillsammans med Utvist. Och då är Hellström upp på en andra plats. Evertsson, Hellström och Dahlberg. Det är de tre där framme. Och jag nämnde Per Berglund då som kan bli alltså ledare SM efter den här deltävlingen. Han är ju redan klar för A-final. Och i och med att varken Niklas Nordström eller Fredrik Larsson får de många poäng med sig så som att Per Berglund tar över taktpinnen i SM. Här kommer någon uppvärmning. Evertsson. Internationell 24.00, tror det tar ganska långt namn, men vi säger klass 2 eller 24.00, så vet ni skillnad mellan klasserna. Dagmar gör det nu, för nu har ju utav rent också där. Alternativet nummer 2 varv strax bara att köra i den här B-finalen. Ganska säkert att Evertsson går till A-finalen. Mera öppet om vem som blir den andra A-finalisten. Sista varvet då, vi har en snitt att se på det här varvet på Evertsson. Och tillika också klar för A-final. Det är han tillsammans med